Och vad vi vill ha tips, ja vi vill ha tips. Kan inte någon tipsa oss om ett program? Jo, det kan ju William göra. Då gör han det nu, na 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 na. William tipsar. Det där var introt. Ja men hallå, allihopa. Jag har ett tips till er. Jag skulle vilja tipsa om mitt nya program som börjar gå på söndag klockan 19.00 på SVT Flow som heter Låt oss ställa till en scen. Och det är ett program om skådespeleri och om prestation och om drömmar och om tvivel. Och att leva med det man älskar och göra allra mest fast man samtidigt kan fortfarande ha sina tvivel om man är bra nog. Så på söndag träffar jag Christer Henriksson och vi pratar om vår gemensamma passion som är skådespeleri. Och så spelar vi in en scen tillsammans. Så jag hoppas att ni vill kolla på det. Jag hoppas att ni kommer tycka det är lika intressant som jag har tyckt att det har varit. Ha en bra helg. Puss och kram. Vi ses.